Jag filmar ju! Ja. Oj, jag också. Med hjälpkameran? Ja. Ska Linda dra ett varv till eller? Ja. Jag fan imponerad av Linda, du vet. Ja, det är bra jobbat. Hon drar runt extraviren där, du vet. Jag vet en som kommer att byta framgaffeln med sin hoj. Hon vill se hjälpa med det. Ja, gött. Ja?